får jag se din gamla Instagram. Jag svarar ändå ganska snabbt. Välkommen till konto. Vem är det där? Se vilka som är Claudia Bravo, jag har med huvudet. Det har stämde ju de som höll det går Messi följer någon som inte följer tillbaka. Eller Ronaldo är med för varför är Ronaldo som inte med följer med? Han äter ju avokado och tomat. Yeah.
Ja. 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 Ja.
Här har vi måste flytta upp! Ja, det är två, det är obegärd!